Skiharus, Ska Sebbe, jag känns som att skjuta det den är nu. härifrån? För nu är jag ganska nära. Nej, alltså det lär ju, ja. Men Ja kom eller igen, han nej? kommer flyga iväg direkt, så ni måste efter den. Och flyg sakta. Fuck. Du måste vara under han, du Ja, måste jag vara måste vara under under den. han. Skitbra om jag hade däckat. Ja, ska jag provskjuta nu då? Ja, skjut. Vad fan? Jag måste träffa den där jävla fenan. Du dödade mig, ditt jävla arselhål. Dog du? Ja. Hur dog du då? Jag lever, jag är två hopp under. Jag kan inte flyga. Jag kan inte, hur byter jag plats då? Ja, hur byter jag plats då? Vad är det då? Ser inte dig? Jag Jag står ser ju inte dig. Vart och är du? Jag är nere. Jag är nere. jag ska kolla om den där graden. Helvete. Men Jag breddgrad, jag står ju precis under. Jag vill står ju precis spara SharePlay. under.